Jag kände jag vill slåss mot dig. Jag vill liksom in och bråka lite grann. Så jag vill nu bråka lite. Varmt välkomna till Grönvall och Wikström. Programmet där vi träffar en entreprenör och demonerar en produkt i super slow motion. Ja, Kungsgatan 79 står vi utanför. Våran kameramans Gylfe öppen. Han har inte med sig stativet som vi har köpt in. Sin palo på blir helt jävla galen. Ja, jag ska skicka tillbaka det där stativet. Ja. Och vi ska träffa Bodil på Uppsala Kampsportcenter. Hon är en thaiboxare, va? Ja, jag tror det. Ja. Så nu får vi vara försiktiga. Här står chefen själv. Hej, Bodil. Hej, Bodil. Trevligt. Här ska man ta sig skorna, Erik. Jaha, ja. Du startade Uppsala Kampsportcenter. Ja, ja, för 2 år sedan ungefär. Ja. Och jag har en liten mindre källarlokal. Vuxit ur den på typ 1,5 år och nu hyr jag in mig här också. Så att nu har vi 2 ställen. Okej. Vad gör du där då? Kick och thaiboxning. Där borta är det barnträningar mest och lite PT-träningar. Här har vi gruppträningar och företagsträningar. Okej, och just och då är fokus kick och thaiboxning. Ja, thaiboxning mest. Ja. Okej. Okay. Och vi har ju hört eller vi har ju researchat lite och förstått att du själv har thaiboxats väldigt mycket. Ja. Många matcher har gått? 35 matcher. Fullkontaktsmatcher. Ja. Mm. Är det mycket? Alltså, det är mycket jag vet för att vara tjej och sen lättviktade som jag är, 48 kilo har jag tävlat. Och då finns det inte många att möta, så att, det är mycket. Men personlig tränare är det som du är mest i ditt egna företag, eller? Nej, jag kör ju både personlig träning, gruppträningar, allt ifrån nybörjare till elitnivå som tävlar på elitnivå nu. Okay. Jag la ju av för några år sedan själv. Ah, okay. Det här med företagen så tog ju för mycket tid. Ja, just det. Så att jag fick lägga det på hyllan ungefär för 4 år sedan. All right. Okay. Och här har ni då, just det, här smäller det lite hårdare då kanske. Ja, just det. Här är ju mitt mecka då, som jag hänger. Hur många timmar har du spenderat här inne? Ja du, det är nog rätt många. Jag börjar ju med morgonpass 6:30 på morgnarna. Och sen mer eller mindre varje morgon. Och det är morgonbootcamp-träning med företag och sen har jag lunchpass, sen har jag grupper på kvällarna. Okay. Så det blir långa dagar jag är här. Ja, just det. Mm. Är det slitsamt att köra varje dag? Alltså en företagare jobbar ju mycket, det är ju inget konstigt. Men det är ju, det blir lite tufft när man jobbar tid på morgonen och sen så sent på kvällen. Jag är hemma kanske 6:30 på kvällen och är här klockan 6:30. Men sen också, jag tänker på all träning. Alltså jag tränar ju inte själv aktivt då, utan då kanske jag håller såna här kuddar. Jag tänkte att vi skulle prova dem. Mm. Ah, slå lite och sparka. Jag tänkte att ni kunde, någon av er, få hålla. Får jag slå och sparka? Gärna. Erik, du är ju boxare kan man säga. Nej, det är jag inte, skulle jag inte säga. Men du hade tränat, eller hur? Ja, jag har tränat mycket. Du har gått mycket. Ja, nej, jag skulle inte säga att jag är boxare. Och jag skulle absolut inte säga det här. Men du har en boxningsmatch. Sticker inte ut hakan. Nej. Exakt. Ja, jag har boxat så gott matcher. Ja, just. Ja. Men jag har hört en grej om thaiboxning. Är det så att thaiboxning, då siktar man på knäna och kickboxning, då siktar man högre? Stämmer det eller? Nej, det gör inte. I thaiboxning har man ju olika träffytor. Man träffar med skenben och inte med foten. I kickboxning är det mycket foten. Okay. Och det är skenben mot det här låret. Här vill man träffa. Okay. Några sparkar här. 3-4 så börjar jag på. Och sen är det midjan här, det här mellan mjuka. Och sen är det huvudet. Får man använda armbågar i thaiboxning? Mm, det får man göra. För det gör ju förmodligen ganska ont. Men exakt. Jag var ring announcer, men då var det i alla fall MMA och thai. Och då såg jag på nära håll hur en kille tog sats och sparkade allt. Det var MMA fight så. Sätter ner benet och benet bara viks så att det här benet sticker rakt ut. Det är första gången jag var ring announcer, jag har aldrig provat på det sen dess, men då var det så här, gå upp och säg någonting bra. Det är yeah, there's a leg there and... Men okej, okay, åter till dig. Hur kom du in på just det här? Jag kom in på det här genom att jag träffade en kille när jag var 25-26 år. Han hade ett gym och var kampsportare, är kampsportare. Fick ett barn väldigt fort, efter något år bara. Och då var jag 29 år tror jag var när jag, 29, det borde jag veta. Och ett halvår efter våran son Love så fick jag börja träna. Det var en liten jobbig förlossning helt enkelt, så fick jag röra på mig då. Och då vägde jag 10 kilo för mycket än vad jag brukar göra. Och då började jag en nybörjarkurs med min sambo.
Okay. Då jag gillar ju att vara målfokuserad. Jag sätter mina mål, jag når mina mål alltid. Och här var ett skitbra mål. Så på 6 veckor skulle jag gå ner 8 kilo och sen bokade vi på en match. Jag har aldrig gått match. Jag visste inte ens vad thaiboxing var när jag träffade honom. Då. Ja. Jag nådde vikten, 8 kilo ner. Mötte en tjej och ja, sopa mattan med henne och tyckte att det här var kul, det här var min grej. Roligt. Ja. Älskar att slå på käften. Oh! Ja. Ja, det är så då bokade jag på mig på matcher och sen på 2 år då gick jag SM första gången. Ja. Silver tog jag och så kände jag det här är skitlätt, det här måste jag ta nästa år. Jag har ju fått ganska mycket uppmärksamhet, mycket för att jag började att elit satsa när jag var 29, efter jag fött barn. Ja. Och det var ju ingen som trodde på det och tyckte att man inte skulle hålla på med kampsport och du ska inte lära din son och slåss och hej och hå och sådär. Men skit i vad andra tycker, gör där du vill. Mm. Vad har du för mål just nu då? Du sa att du var väldigt målfokuserad. Ja, nu vill jag hålla mycket föreläsningar och inspirera andra unga som ni gör, men till att sätta drömma och sätta sina mål och våga. Mm. Om du skulle ge ett tips till en ung person som vill starta ett företag, vad skulle du ge för tips då? Nummer 1, vad vill jag göra? Och skaffa mentor. Bara förebild, mentor, ta kontakt med någon som är företagare som gör din grej. Hej, jag har frågor, kan du hjälpa mig? Det är ju ingen som säger nej till en ungdom som vill. Exakt. Kör, skit i allt annat. Bra. Du känns väldigt direkt och rak och inte aggressiv. Och det nej, det är inte. Kanske passar bra i. Nej, men det är jag inte. Jag är väldigt ödmjuk tycker jag. Ja, det är bra. Jag förstår vad du menar. Liksom ganska bestämd. Ja, jo, men det är jag. Det är liksom så här, det är inte några, du kommer inte att gråta här. Nej, inte, exakt. Liksom. Nej, precis. Nej. Kör. Och nu om jag bara, varför jag har blivit så, det, jag är ju född i Indien, adopterad som 7-åring, bodde med min mamma och min syster. Och vi var så jättefattiga, vi hade inte kläder på kroppen, ingen mat, ingen vatten. Min mamma var tvungen att lämna bort oss på barnhem. Och jag blev hit adopterad som 7-åring och då har jag sett den här slummen. Jag har varit hungrig, jag har inte haft kläder på kroppen. Och blivit av med mamma, pappa, jag har blivit av med allting. Så vad kan hända här egentligen? Mm. Går det åt helvete? Ja, men kom igen. Mm. Förlåt. Ja, nu sen jag har ju varit rätt sjuk mitt uppe när jag var på högsta nivån i karriären med thaiboxningen. När jag skulle gå EM-titelfight, då blev jag jättesjuk och var tvungen att behandlas. Ja, SLE heter sjukdomen. Oj. Den kopierar cancer. Men det är inte en cancer, men immunologisk sjukdom då. Och då blev jag behandlad med cellgifter och tappade hår och hela det här kittet som medför kortisonbehandling. Och då var jag som sagt elittränad och jag kunde inte förstå, det gick inte in i mitt huvud att min hjärna inte kan styra min kropp. Mm. Och det går ju inte då. Men efter ett år med behandlingar och mental tuffhetsträning så var jag tillbaka i ringen igen. Och det är det jag menar, att även om du blir sjuk, sjukdomen får inte bli din identitet, utan du är du, gör sätt det du vill göra. Det känns lite grann som att du är lite mer än bara en personlig tränare, lite så här mental coach i kombination med, för det sitter ihop ganska mycket också om man ska kunna komma igång och träna. Det finns mycket att göra och livet är till för att leva, så vad vill du göra? Men vill du samla dina frimärken? Ja, men gör det. Vill du spela gitarr? Ja, men vill du bli bäst på det? Men kör! Mm. Kul att du satte samla mina frimärken på mig och spela gitarr på Simon. Jo, men jag tänkte att jag skulle vrida om det lite. Ja, det är bra. Det är bra. Jaha, vad hade du tänkt? Du ville slå på de här, eller? Ja! Visst var det så? Jag vill slå på dig. Det är ju såna här som brukar lukta så gott, va? Ja, men exakt. Ja, den här luktar de faktiskt gott. Jävlar, kolla, det här är ju stora grejer. Simon, vänster mot vänster, där, och sen kör du höger. Slå vänster, då vrider du främre hälen utåt. Där och där. Aha, okay. En och två. Nu så, där. Och där. En, två, och vrid. Jag vill ju bara ta i mer och mer. Där. Bra, tryck. Och där. Och så här. Ja, det är skönt tryck ändå. Eller hur? Det är kul det. Ja, okej. Ja, kör en, två. Spänna. En, två. En, två. Det
Det är skitkul, eller hur? Vad duktig! Jag känner att jag vill slåss mot dig. Men ja, men, ja, men prova då. Ja. Nej, men man får... Jag vill liksom in och bråka lite grann så här. Du har jävla långa armar. Jag vill ju bråka dig. Så här då. Ja, vi får komma hit tror jag. Ja, det tycker jag. Fan vad långa armar. Men okej, okay, så här har ni då en lokal. Men sen så att ni har den i källaren också. Ja. Typ några minuter härifrån. Ah. Så jag tänkte vi kunde gå dit. Går dit. Ja, vi går dit. Ja. Vad är det bästa med att vara egenföretagare? Det är friheten tycker jag. Jag skulle aldrig hela mitt liv vilja bli anställd igen. Jag är florist från början. Jaha. Jag var med blommor. Okay. Vad är det sämsta med att vara egen då? Det är ju det här med att man vet ju inte hur mycket pengar det kommer in. Om man kan ta ut en ordentlig lön eller och det här med skatter och det är mycket kostnader. Om du fick förändra någonting i företagsklimatet i Sverige idag, vad skulle du vilja förändra? Dels är det ju det här med skatter. Ja. Att det är så jäkla dyrt att dels ta ut sin egen lön i och med att hälften går till mig och hälften går till Skatteverket och eller till skatten och men sen även det kvinnliga företagandet, att jag skulle vilja få flera kvinnor att våga satsa, att våga drömma och bli mer företagare. Jag tror att det behöver en touch av kvinnlighet i hela samhället för att det ska bli mer jämställt. Ja. Vad är egentligen en touch av kvinnlighet? Det är allt ifrån ödmjukhet, så här ödmjuk som jag är. Ja. Nej, men det var intressant, för när, liksom, jag vet inte. Det är en touch av kvinnlighet. Ja, alltså det här, de är lite mer mjuka värdena. Jobba, okay. nu är lite ut på att ha Lisa, jag vet det. Att tjejer är mjukare. Ja, men lite mjukare. Okay. Du är hårdare än många av de företagsmän vi har träffat. Ja, precis. Varje företagare som vi träffar så försöker vi alltid byta en produkt med. Ja. Vi började med en tonicflaska. Vi har bytt upp oss längs vägens gång. Och just nu så har vi ett väldigt exklusivt ljudsystem i potten. Som vi bytte till oss från Supra Cables. Vi har hållit fast i det här ett tag för vi tror att rätt person kommer verkligen att älskar det här ljudsystemet. Det finns ett sånt här ljudsystem i världen. Produktionskostnaden skulle ligga någonstans vid cirka 70 000. Vi är inte riktigt säkra, men 70 000 ungefär. Det blir högre varje gång, typ 60 kanske. 60-70 någonstans. Okay. Mycket och ute i butik kanske ligger då på 100 000 någonstans där. Då är frågan, har du någonting som du skulle vilja erbjuda för det här? Du har ju ett den. X någonstans, kan vi inte ta ja, jo. Nej, det var till demoleringen sen. Ja. Det jag tänker så spontant nu, vi håller på att planera träningsresa i hösten, i oktober. Få med kanske någon person dit då. Det är ganska intressant. Vart är träningsresan? Nere i Grekland tänkte vi. Okej. Okay. Okej. Okay. Och då är vi ett, ja men inte väldigt stort gäng, men då ska jag träna dem och träna tre gånger om dagen, olika moment såklart då. Från yoga till thaiboxning till cirkelpass. Äta och dricka och må gott. Ingår resan då? Ja, men det kanske vore något. Och värde kanske 20 000. Ja, men vänta, nu börjar vi snacka ändå. Det här tycker jag är spännande. Det här är en kul grej att byta vidare. Precis, och då, hur länge är man borta då? En vecka. En vecka och kör thai-träning och boende ingår? Ja, allting ingår. Och träning, mat och... Okay. En träningsresa, en person då, det är kanske det som är det svårare att byta iväg, men det finns säkert någon företagare som är intresserad av det. Ja, vad säger du då Simpa? Vi har ett bud och vi ska ta ett beslut här nu. Ja, jag är så jävla kluven alltså. Så du vill ta det här? Ja, jag tror det. Bror? Ja, jag vill det! Men jag nu killar! Ja, precis. Exakt. Jag sätter mina mål. Det känns som att det är alltid jag som ska bestämma över de här grejerna. Nej. Jag har varit tydlig många gånger. Va? Då får du bestämma nu. Jag har ju sagt det redan. Kan vi få två personer? Då kör vi. Då kör vi. För då, jag tänker att det företagaren kommer tycka är hur bra som helst. Ja. Oj. Nu kom du tillbaka till mig. Fan. Då går resan till Säffle. Precis. Långs hyttan.
Just det. Mm. Ge mig en dag att fundera då. Ja. Vill du ha en dag att fundera? Ja. Okej. Okay. Okay. Då gör ja. Det. Ja. Mm. Det är bra. Så bra. Mm. Då kör vi på det. Mm. Härligt. Mm. För då kan jag jobba i en sponsor kanske. Du har kollat på tidigare avsnitt? Ja, det har jag gjort. Ja, det är ju så att varje företagare vi träffar tar med sig en produkt som vi på något sätt emulerar i super slow motion. Mm. Vad har du tagit med dig? Jag har den där vita säcken. Oj, som ska demoleras? Mm. Ja, för att den är flitigt använd. Vad är med den då? Jag har ju en bild. Ja, berätta. I mitt huvud. Ja, berätta. Jag tänker på Psycho. Alltså knivar. Tänker jag då. Då ska vi bara få med oss bära med oss den här också. Så, det blir väl bra. Ja. Det blir jättebra. Tack snälla för att du ställde upp. Ja, men tack. Ja. Komma hit och se vad du håller på med. Ja, men det. Får människor att må bättre. Må bra. Ja, absolut. Kan man säga. Mm. Så tänker man kunde göra det i sin verksamhet så. Ja, men du gör det. Du skapar ju det musik. Gör ni. Ja, men det är ju som ingen tycker om. Ja, jo. Vi har fått sms. Alltså? Yes, från Bodil. Okej. Okay. Hon säger, vad tror du? Jag tror att vi får igenom det. Och jag tror att vi vill det också. Mm. Eller hur? Ja, av min blick och döma, vad tycker du? Vad tror du sms-et säger? Nej. Är vi kvar med det här systemet? Hon säger nej. Ja, men det ser ju vad jag har på mig, hörselkåpor. Antingen ska jag på konsert. Försökte säga göra något roligt intro här nu. Skitsamma. Simon kommer bärna oss på den här. Vi är på vårt smultronställe. Vi har massa gevär, vi har lite ammunition. Och vi tänkte att vi ska peppra sönder den här. Den är tung. Ja, den är tung. Du behöver inte jobba till. Nej, jag tänkte det. Jag tänkte att jag tittar. Så. Bra. Häng den i trädet här. Det är perfekt. Ja, de här kottarna, de kan man äta. Det är väldigt mycket proteiner. Det är också en del fett. Men man kokar dem riktigt bra. Då smakar de väldigt bra. Ja, jag räcker nu då. Okej. Okay. Är det här bra avstånd eller? Jo, men det blev ju några hål. Blev det ju. Skulle vi hjälpa oss åt att bära den här? Nej. Tack för idag. Ja, tack. Ja, bra. Jag är Simon Wikström. Bodil Frick på Uppsala Kampsportcenter. Vad säger du om henne? Trevlig. Mm. Inspirerande livshistoria. Mm. Hon har verkligen kämpat sig uppåt trots en massa motgångar. Inte bara i arbetslivet utan även privat. Mm. Och det känns ju lite som att det finns något jävligt hårt. Det finns skinn på näsan där. Ja, verkligen. Eller hur? Skojar inte. Man kommer inte där och jävlas. Nej, precis. Och vi får tacka så mycket för boxningsveckan också. Precis. Vad kul att skjuta. Vet du, jag insåg att jag svor nu och YouTube har sagt åt oss att vi inte får spärra om vi ska kunna marknadsföra de här grejerna. Blippar vi ut det bara. Jajamän, tack för oss. Tack.